Säg god morgon, det är söndag, klockan är 09:00 på morgonen. Och jag sov i 3 timmar natt, det var en riktig jävla kaosnatt. Men vi har Theo här som har sovit säkert en 10 timmar. 8 timmar kanske. Jag somnar väl typ 12 kanske. Ska du visa läppen? Det är sjukaste jag sett. Jag satt och redigerade en video igår från 6:00 till typ 0:30 natt tror jag. Det var helt kaos. Mitt Sony Vegas, mitt redigeringsprogram bara kraschade och gång på gång igen. Samtidigt som vi satt där och jag skulle lansera min nya Jumia-bok 6 dagar dietplan. Det var knas med hemsidan, det gick inte att redigera någonting på hemsidan. Det var också värsta jävla grejen. Så samtidigt som det så kom jag på att shit, jag ska upp klockan 8 på morgonen. Så det var jobbig natt liksom. Men här sitter jag i bilen. Och jag lever. Och nu är på väg till Arlanda och ska köra lite bil med typ 3 timmar sömn. Men det är väl inga konstigheter, eller? Mm. Nej, men det här sa ju Bobo till mig, min körskollärare, att har du dygnat, då är det som att du är 0,7 promille i blodet. Nej, han sa det. Softa. Nej, han sa det. Jag bara, det var en gång jag hade... 0,7. Nej. Det var en gång jag hade dygnat, sen när jag kom till han. Och skulle ha övningskörning. Jag körde, han bara, vad bra du kör idag. Jag bara, men tack. Och så sa jag i slutet, bara, du vet, jag har inte sovit någonting i natt. Vart han skitförbannad? Nej. Jag lovar. Jag tog lapp B. Man kunde välja A, B eller C. Det är lite så här hur bra man är på att köra liksom coola bilar. Tycker det är lite hybris. Ja, det är lite hybris. Ja, faktiskt. Vad väljer du då? Jag har inte tagit något. Jag tror jag tar C. Ja. Alltså A, då är man beginner. B, då är man lite halvt. C, då är man pro. Den här Porsche ska få 4-5 miljoner. Skriv om jag ska köpa den i nästa video. Vad tror du själv? Vad kommer du skriva? Nej, Samuel, det är dåligt att köpa Corona A4. 3,9. Ja. Orange, fin. Nu var det dags att sätta mig i en Porsche GT3 RS. Min förare som är helt sjuk i huvudet, som kör som en dåre. Och jag hade ingen aning om att det skulle hända. Men ja, så här såg det ut. Jag måste bryta av. Nej, jag måste berätta på det. Nej. Alltså, driver du med mig eller? Är det här prank någonting? Min mage. Ja, bra kört. Jävligt bra kört. Nej, alltså jag trodde ni kopplar. Jag trodde du prankade mig. Nej. Och nu ska vi sätta Samuel i en bil och döda han. Nej, jag har ont i magen, jag mår illa. Fy fan, jag har aldrig åkt så här gator i mitt liv. Aldrig i hela mitt liv. Ja, ni såg det. Fy fan vad det gick alltså. Det där måste ha varit den galnaste bilen på banan idag. Nej, alltså det bara kommer drifta hela vägen där. Ja, nej, han driftade som en dåre. Det var det. Och min mage. Ja, jag måste vila alltså. Det här alltså. You said that you wanna stay. I said that I'm gone away. Okay, now you tell me that you love me in a worse way. I wish I never met you in the first place. I got lost, all I had to do was love you. You fucked up, now it's hard for me to trust you. You got drunk, I could tell you all the. Nu ska vi köra lite RS5 här då. Så vi sitter i en RS5 från typ 2000, vad kan det vara, 1920, jag vet inte. Det känns ganska ny här. Så vi ska se vad den här rackan går för. Jag tänker att jag kommer köra lite paddlar också. Theo står och köra, men det här är roligt. RS5 är rolig, diggarna som fan. Man får lite adrenalin, ska inte ljuga. Jag mår fortfarande skit. Från när jag körde den här Porschen, alltså jag var inte redo på det här. Fy fan alltså. Det är rolig dag, vi ska köra mer bilar då. Det är en bildag idag, det här gillar jag, det här är fett kul. Vill du lita på mig nu?
Alltså det sista vi fick höra nu innan vi ska köra den här, det var den här slirar sig in i helvete, tar det lugnt och den kostar 2,5 miljoner kronor liksom. Så det är så här, alltså man sitter som i ett skepp här inne. Det är halt typ. Ja, åh jävlar, det här är vad är det här för Ferrari då? Det är en 488 GTB. Ja, jag kan inte mycket om Ferrari om jag säger så. Jag har aldrig jag har åkt en Ferrari, men jag har aldrig kört en Ferrari. Har du gjort det? Jag har kört Ferrari. Ja. FF. Ja. Det var så jävla kul. Men det här är en helt annan grej. Det är ju typ en familje-Ferrari. Fyra säten. Ja, ja. Det här är en jävla race. Alltså kolla den här ratten. Det är ju bara... Hur många hästar har den här? Vi får googla. Alltså ja, jag kan inte Ferrari. Jag tror den ligger på typ 600-700 kanske. Tänk på gasa inte för hårt alltså. Alltså jag är livrädd. Ja. Så hur känner du? Är du taggad på att köra sen eller? Jag är taggad, men jag pallar inte göra scener liksom när det är ett dike. Alltså jag gasar verkligen ingenting. Jag gasar så här mycket. Känner du snabbt? Ja, jag känner det. Alltså min review hittills, nu känner jag mig inte så bekväm och vi kanske inte hinner göra det heller, vi ska inte köra så mycket. Men det är att man vill ju nästan ha en lite långsammare bil som man faktiskt kan maxa. För jag vågar inte maxa den. Gärna fyrhjulsdrift också. Vad händer? Varför sätter du... Här har vi skeppet, sitter där. Okej, vi får testa lite lugnt. Jag är inte helt såld på den här. Jag tror man måste vara helt duktig förare för att köra den här bilen. Ja, jag tror också det. Nej, alltså man har inte bra vägfäste. Alltså nej. Så, där! Ja, nice. Yes, men fan kul. Okej, där var bra. Hur tar jag bort P då? Jag försvann automatiskt när jag började gasa. Nu är du på, men om jag... Okej, men håll foten på bromsen. Det gör ja. Och sen så, för att komma i växel så trycker du bara i höger paddel. Nu är det auto 1, okej. Den är drive. Nej, du är säker? Ser du det? Du ska inte trycka på lång. Nej, fan. Rätt in i träden. Nej, men det är ganska lugnt. Det är ganska lugnt. Jag vill säga, ska vi helt där? Jag tycker inte ratten är jättebekväm. Jag tyckte inte heller. Det var hal typ. Ja, det var ganska hal. Det är mycket... Mycket knappar och grejer. Jag vet inte om jag vågar köra paddlarna med den här. Som sagt, det är en bil för 2,5 mille liksom. Det är, och den... Jag har aldrig kört den innan. Och jag är ingen bra förare, vill jag inte säga så. Här är en bra väg annars. Men du chillar lite med gasen där. Alltså, är det så? Känn på det först. Känner du hittills efter 40 sekunder? Nej, jag tyckte du övde lite faktiskt. Att jag övde? Ja, lite kanske. Eller jag vet inte. Jag vet men inte. Jag tror Pierre skrämde upp mig lite väl. Så jag vågar inte riktigt känna... Ja, jag kopplar det. Jag vågar inte köra snabbare. Det där är ju typ laglig hastighet. Det är bara att det låter ju värre än vad det är. Okej, så du kör alltså en bil som gör 0-100 på 3 sekunder. Ja. 0-200 på 8,3 sekunder. Toppfart på över 330. Oh, 670 hästar har de. Ja, det är så mycket det, alltså. Och alla de är i bakhjulen. Ja, exakt. Alla är i bakhjulen. Det är det jag menar. Det är vilda hästar kan jag säga. Ja. Det är hingstar kan man kalla dem. Om du jämför med R8:an vi körde sist, vilken tycker du är bäst? R8:an är definitivt mycket roligare och skönare att köra. Visst, man vågar den. Man vågar göra mer med den. Den här är jag rädd för. Ja. Många anledningar. Din tur då. Vi får se. Du ska med ut för Porsche-föraren där här. Okej, lycka till. Tack så mycket. Tack. Alltså det är helt sjukt tydligen. Nu ska vi käka burgare, har det gött så länge. Oh. Det var mycket snack om att jag överdrev om hur läskigt det var att åka med den här Porsche med den här galna föraren. Så ja, nu är det Theos tur att åka iväg och ja, kolla egentligen hur läskigt det är. Du slog upp med däcken här i luften. Ja, alltså det var det. Fy, alltså det var sjukt. Men du kom där.
Alltså ja. Sista varvet gick ni på sladd hela jävla vägen. Ja, nej alltså han körde på grus och allt här flög till typ, andra sidan alltså. Nej alltså jag adrenalinet alltså. Det är uppe alltså. Det rör i ögonen. Det är så jävla sjukt. Ja det där var kul alltså. Fy fan. Men du är jävla kung som inte gråter nu. Nej nej. Fuckar jag lite mer tycker jag. All right allihopa, det är dags att hitta gymmet. Vi ska dra och träna alldeles strax, klockan är 19.44. Ska jag träna med brorsan om polare, det kommer bli jävligt nice. Så yes, jag ska göra lite så här pre-workout meal. Tänkte visa er vad jag brukar käka innan gymmet för att få till ett dunder pass. Jag kör alltid lite havregryn. Bam. Brukar frysa här lite grann, ska vi se. Ungefär så där. Nu var det lite mycket kanske, om jag ska vara helt ärlig. Jag brukar köra runt typ så här 50-55 gram havregryn. Ibland väger inte, man får jag och mått efter ett tag så här ju. What the fuck är det som händer här? Vad händer? Kom hit. No. Nej, han sitter fast. Jag hjälper dig konungen, Upp med dig. Bra. Nej. Konungen är, vad fan. Du, bra. Nu försvinner vi härifrån. Nu är vi klara. Okej, han vill vara där. Nu, jag låter dig sitta där och bara dega sönder. Så länge kommer jag ställa in min grat i mikron. Start. 1 minute. Ibland brukar jag köra lite längre. Jag brukar köra typ ish, 1.5-2 minuter. Jag brukar bli lagom. Gröten känns, ja men ganska klart tror jag. Man brukar kunna kolla det så här. Om det rinner ner en massa vatten och grejer på sidan så är det en, om det gör det, då är det inte klart. Om det inte gör det, då är det klart. Och det här verkar vara, ja men rätt okej. Jag vill lite frysta hallon nu. Som jag kommer lägga in i mikron också. Jag kommer värma det inte för mycket. För jag tycker det rinner så mycket när det blir... De är för varma, hallonen helt enkelt. Och jag vet, i frysa hallon man bor inte mikro om man ska koka dem för att få bort alla bakterier och så vidare. Jag vet om det är många som skriver att frysa hallon är dåligt och så vidare. Jag har käkat det, alltså jag vet inte hur länge som helst. Jag har aldrig blivit sjuk av det. Jag tänker att jag kör så här tills den dagen jag kanske blir sjuk. Jag kanske blir det, du. En skopa proteinpulver, vanilj. Eller med vatten. Så här ser det ut när man blandar runt lite med proteinpulvret. Lite vattnigt, men alltså det ska ändå vara. Sen har vi lite hallon här som har mikrat till sig lite, som vi toppar med. Här, damer och herrar. Här har vi en pre-workout meal. Jävligt god, går snabbt att göra. Ger faktiskt skön energi till passet, får jag ändå säga. Du får i dig kolhydrater, du får i dig protein. Och det är liksom perfekt mängd. Det är inte så att du blir överdrivet mätt. Ja, men det är så skönt för magen. Käkar du något så här för stort innan ditt pass, kan det oftast bli så att det blir jobbigt att träna. Du kan må illa under passet och så vidare. Nu ska vi testa hur det smakar. Måste ju få med sig lite hallon och grejer också. Det här blir jättebra. Det är nice. Jag körde inget kaseinpulver nu. Nu körde jag vasslepulver. Kasein proteinpulver är ju långsammare protein. Vassle är ju snabbare protein. Så vassle ska du typ ta efter träning och så vidare. Nu tar jag innan träning dock. Men kaseinpulver tar man oftast på kvällen innan man går och lägger sig och så vidare. Det är bra för kroppen. Jag körde vassle nu. Jag brukar köra så mycket kasein. Jag tänkte bara, nej men nu ska jag testa att köra med vassle. Jag föredrar ju kasein när man kör till gröt. Då får man den där fluffiga smeten. Det är nice. Men nej, nu kör vi på det här. Så jag ska smälla i mig det här nu. Klockan är 10:08. Jag ska vara på gymmet typ 8, lite efter 8, 10:08 som typ i 20 minuter. Kommer nice, så jag ska köra armar idag, så det är bicep, tricep. Och det var fan, det var länge sedan jag bara vloggade här på YouTube. Det var så mycket andra videos gjort här på YouTube nu. Det var liksom så här hamburgergrejer, dragit hem till folk och liksom lite så här större videos. Det har varit så mycket personliga grejer, inte så mycket vloggar. Och det är många som har skrivit bara, Samuel, vi saknar vloggarna när du går till gymmet och bara, du vet, bara gör såna grejer, bara kinga runt. Så jag känner att vi kör det i den här videon. Fast senast jag filmade på gymmet var jäkligt länge sedan nu, jag tänker efter. Och när var senast jag filmade en armvideo, alltså bicep tricep, det var också fett länge sedan. Det blir nice idag, det blir jävligt nice, jag är taggad. Det är dags. Time to hit that gym. Alltså klockan är redan 8 och det är liksom natt ute. Alltså för typ 2 veckor sedan det var dag vid den här tiden. Det är lite läskigt, vi går mot mörkare tider damer här. Det är vintertiden, vad tycker vi om det? Jag tycker inte det här är nice. Nog snackar om det, nu drar vi pumpar, jag är fett taggad. Det är armar idag, bicep, tricep, lite cardio ska jag också försöka få in. 150 kalorier innan, 150 kalorier efter varje pass. Ni kan den, jag kan den i alla fall. Om ni inte kan den, vad fan, då har ni lärt er nu, all right? Syns på gymmet, tjena tjena. Don't you know practice fuckin' scrimmage. Guess I said it too fast, I guess you didn't get the image. Yeah, you crossed the line with me like you ain't past the line of scrimmage. I'm just tryna fucking leave, yeah, I got some bad intentions. Hold on, toxic, I ain't know, yeah, sometimes I just be trippin'. Red up on me, what I'm sippin', fuck if I leave that nigga limp. A couple blues on me, not crib. I fuck a thought, no, I ain't simp. I pray to God, but I ain't Chris. Gucci friend, I'm proud to drip. I shut the fuck up with that bitch, give a fuck about your opinion. If I look good, I just might go tepper. Bullets raining at it since we turned a nigga to a strip. One Glock, they hard to other buy. Pull up on them, get hit with a fire.
Real get shot till a fuck nigga die. Real get shot till a fuck nigga die. Yeah, yeah, yeah. What you want? Hey. Niggas really tryna copy like they clones. Hey. Versace on me, oh, yeah. It's way beyond. Hey, yeah. My bitch bad suited, the bone. Hey. All the bro times was down, we ain't had shit. Now we all these niggas mad. We got a bad bitch. Why it's all up in the fence? I got a bad bitch. My haters all in last. Hold up, just let me laugh. Don't need no bags. Fuck a scrimmage. Guess I said it too fast. I guess you didn't get the image. Yeah, you crossed the line with me like you went past the line of scrimmage. I'm just tryna fucking leave. Yeah, I got some bad intentions. But I'm toxic, I ain't know. Yeah, sometimes I just be tripping. Read up on me what I'm sipping. Fuck, I leave that nigga limp. A couple blues on me, not crib. I fuck a thought, no, I ain't sent. Might pray to God, but I ain't Christ. Gucci friend, I'm proud of trip. I shut the fuck up with that bitch. Give a fuck about your opinion. Snyggt. En Egger. Flashräddningar, det är helt sjukt alltså. Du har hört mina anklagelser eller? Nej, för fan. Berätta nu för fan. Folk tror att jag trycker grejer i stjärten. De ska ha stryk för fan. Theo här har gymmat i, vad är det nu? Nu är det 8 månader. Ja, det är sedan 15 januari. Ja just det, 20 januari. 20, då är 20. Och jag säger det, den 20 januari 2021, då kommer en one year body transformation. Då kommer det. Av Theo. Då kommer det. Förväntar vi oss anklagelser om use? Det är 2 år som har sagt det. Jag förstår mig inte på hur de kan anklaga dig för sånt. Det gäller bara att träna så kan man lösa grejerna. Till alla som undrar på YouTube nu, hur många kilo har du gått upp nu på de här 8 månaderna? Jag gick upp 4 kilo första månaden. Okay. Nu har jag inte vägt mig typ kanske 3 månader. Men jag tror att jag har gått upp kanske 8 kilo kanske. Folk säger att man inte kan gå upp så där mycket på ett halvår. Jag har gjort det. Vad har vi att säga till alla dem? Gå till gymmet, käka, håll käften och fucking kör. Nu kör vi. Send a man, we let the club empty. I'm from the dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, gray Balenciaga, sad to buy two. Better shoot up on his head, now he doubtful. Bullets, they gon' knock off his dress, call him Kyle. I'm from the dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, gray Balenciaga, sad to buy two. Grejen är att jag har 5% på min kamera och jag hade typ 10% på cammen när jag gled in på gymmet. Så därför blev det väldigt, väldigt, väldigt korta klipps nu. Jag ville filma mer så här dedikerat liksom och gå igenom varje övning, hur många sätt jag kör, reps och så vidare. Men det vart inte så för 10% på cammen typ. Nu är jag typ 2% när jag filmar här. Är vi nöjda eller? Ja det är vi. Körde bastu, värmde upp leder, brände kalorier, gick upp 2 kilo på passet också. Ja, nu blir det hemma och käka en pizza. Jag tänker göra en pizza, jag kommer visa när jag gör den tänker jag. Jag kommer hålla det ganska low-cal och jag tänkte visa då hur jag gör det, så det kommer bli jävligt nice. Är du på ruschen eller? Ja, det är jag. All right. Det blev ingen pizza. Morsan hade gjort lite kyckling och potatismos och lite morötter här. Så jag kände mig tvingad att käka det. Men det här är gott. Så jag tänker att vi gör pizzan imorgon. Så jag kommer gå igenom den imorgon hur jag gör den. Så jag köpte lite grejer till det här. Jag kommer filma det i den här videon också. Men vi har lite kyckling, potatismos, lite morötter och lite barbecue sauce. Smakar gott? Jag tummar upp på den. Ja, det här är ju liksom pure gains liksom. Kyckling och potatismos. Det här kan man inte ta sig ner till. Ny dag, nya möjligheter, ni kan den, jag kan den. Nu tänkte jag visa er hur jag gör en pizza. Jag skulle göra det igår men det blev ingen pizza igår för morsan har gjort käk. Men nu, damer och herrar, ska jag visa hur jag gör en kalorisnål pizza. Många kanske undrar bara, men varför ska du göra en pizza på så lite kalorier? Varför inte bara köpa en vanlig pizza som har typ 1000 kalorier? För det är typ det en vanlig pizza brukar ligga på, ungefär det dubbla. Jag börjar käka mer hälsosamt. Jag försöker hålla ett lite lägre kaloriintag om dagarna. Det är egentligen för att jag försöker hålla mig i form ganska bra och inte gå på den där grisbulken och käka liksom 4000 kalorier om dagen. Jag vill ändå hålla det ganska clean så jag ändå håller formen rätt okej, samtidigt som jag bygger sakta men säkert. Det är min plan i alla fall och jag kommer notis. Pizza är gott och man kan göra kalorisnålt och det är fortfarande gott. Och jag tänkte visa er hur jag gör det. Let's go! Så det här gör jag i samarbete med Lifesum. För er som inte vet vad Lifesum är så är det en app där du kan tracka alla dina kalorier, kolla hur mycket protein du får i dig, kaloriintag, fett, kolhydrater, alltihopa. Ni känner säkert till appen för jag har snackat om den fett mycket innan. Men för er som inte gör det,
lyssna på det här. Så jag kommer gå igenom step för step hur jag gör det här och visa allting. Så för det första, det här är vårt bröd, det här är vår pizzadeg om man säger så. Det är bröd, det är från Liba, det är Liba-bröd. Ljust bröd, de har mörkt också, men vi kör det ljusa för jag tycker det är lite godare. Nu ska vi kolla hur mycket kalorier en sånt där bröd innehåller och då går man in på Livesams app. Vi trycker på lunch, vi trycker på streckkoden där som kommer upp så. Så har vi en streckkod här på paketet och då skannar vi bara så, bam, och den kommer upp direkt där. Då har vi Liba-bröd, en portion och det är 85 gram och det är 238 kalorier. Och då trycker vi på lägg till, eller välj står det. Så då har vi då ett bröd och vi kör den här sidan. Så, nu är Theo bakom kameran där och han är också jättesugen på en pizza. Så jag kommer göra en till han också. Så vi lägger ett till bröd där. Nu har vi våran tomatsås, jag kommer köra på den här. Jag tycker den här är riktigt god, så den kommer vi köra på. Och då kanske ni undrar, men hur mäter man ut hur mycket sån här man har liksom? Det är omöjligt hur många gram. Vi har en våg, världens bästa uppfinning, helt perfekt. Så vi lägger den här, så ändrar vi till gram, för nu är det milliliter, sådär. Och sen lägger vi tallriken så där på, trycker på zero. Som ni ser nu så är det noll, så allt jag lägger på från och med nu kommer den väga helt enkelt. Så då behöver vi, jag tänker att vi kommer köra, jag vet inte, vi frysar det lite, men vi, nu spiller det lite, ja skitsamma. Okej, så det här är, oh jäkla kom, det här är prick 100 gram. Okej, 100 gram, så vi smetar ut den här. Vet inte om det här kommer räcka, det är nästan så vi kan ta lite till faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Fast nej, det här blir typ bra. Okej, så vi har 100 gram av det, skitbra. Då går vi in på Livesam igen, vi trycker på streckkoden. Vi skannar den där, jättebra där. En portion är 100 gram. Och det är 66 kalorier, vi trycker på välj. Nu damer och herrar, nu har vi osten. Och de här kalorierna brukar gömma sig egentligen. Det är därför vi har valt en mager riven ost som är på 11% fett. Som fortfarande är väldigt god. En ost behöver inte vara godare bara för den har liksom 80% fett. Nu har vi det väl lite där, men förstår jag menar. Nu kommer vi att trycka zero på vågen igen. Vi häller på osten här. Sådär, jag kommer köra mer ost sen ovanpå, så det är därför jag inte tog så mycket nu. Så det här är 22 gram av magerost, då går vi in här på Livesam igen. Gå in på streckkoden, skanna den där rackan, sådär. Trycker vi på gram och vi skriver in 22. Så det här är 51 kalorier, dela på nu där. Tryck på välj, skitbra. Nu är det dags för favoriten, vi kör rökt skinka, strimlad, 450 gram i hela paketet. Och här kan vi se här bak till och med att 100 gram skinka är 112 kalorier, så det är nästan ganska exakt en kalori per gram. Jag tänker att vi kör en, kör ganska mycket nu, det här är vår, det här är gainsen liksom. Det här är protein här. Som vi ser här, den är på 163 gram där. Så då tar vi paketet här, vi skannar paketet, trycker i gram, vi skriver 163 och trycker väl. Sådär, och nu ska vi toppa det här med lite mer ost, så man får lite smält ost här på toppen också. Så då trycker vi zero igen och vi häller på lite ost här. Oj, nu var det lite mycket där. Jag kan ta den. Och det här var 15 gram ost. 15 gram, 35 kalorier. Och nu är vi klara med pizzan. Nu ska vi lägga in pizzan i ugnen. Jag har satt ugnen på ungefär 200 grader. Man bestämmer lite själv hur länge man vill ha pizzan inne. Men jag brukar köra tills liksom all ost har smält. Det går ganska snabbt där, så ungefär 10 minuter. Nu ska vi se, behöver en plåt. Så lyfter vi över pizzan här. Sen kan man faktiskt toppa. Toppa med lite oregano. Varför inte? Det är ändå en pizza. Kör på det. In med pizzan i ugnen. Så gör vi våran grej. Det här ser ändå smarrig ut. Så väntar vi ungefär 10 minuter. Får vi se hur resultatet ser ut. Så be right back. 10 minuter har gått ungefär. Nu är det dags att kolla hur det har gått. Ja, men den där ser ändå trevlig ut, vill jag säga. Den här tar vi ut. Jävlar. Kom hit med det. Ja. Men kolla hur fin. Kolla hur fin den här rackan är. Ja, men det är otroligt. Nu är grejen så här. I vanliga fall så hade jag smält på lite sån här mild kebabsås. För det är ganska gott. Men den har gått ut. Datum har gått ut. Så vi skiter i den. Den är ganska låg kalori, så det är bra. Så vi skippar den. Och så vi kolla vad den här pizzan går för. Hela pizzans innehåll är på 572 kalorier. Som ni ser här. Såg du? Nice. 53 gram protein, 55 gram kolhydrater, 14 gram fett. Helt klart godkänt om du frågar mig, jag tycker det är skitnice. Sen kan man om man vill toppa med lite sån här spenatblad så det ser liksom
lite grönare och finare ut. Jag brukar inte göra det, men jag gör det nu bara för att det ska se fint ut och veganerna ska tycka om mig, så det är lite grönt där. Det här innehåller knappt några kalorier. Jag brukar inte räkna när det gäller såna här typer av grönsaker, för det är typ inga kalorier alls. Men jag vet ju liksom typ så här majs och såna här grejer, där sticker kalorierna iväg lite när det gäller grönsaker. Nu har varit det här jobbigt av de här, nu är de här i vägen. Nu ska vi då ett smakprov och kolla. Ja, kanterna kan smula lite. Man får inte glömma bort att det här är en bra pizza. Jag sa att de skulle landa mellan 450-500 kalorier. Det blev lite mer för jag tog rökt skinka istället för kokt. Det tror jag där, och sen tog jag ganska mycket ost. Jag brukar inte ta så mycket, men man kan ju bestämma lite själv hur mycket man vill ha det. Nu kör vi. Och den här. Oh, wow. Ja, den här är bra. Den här är 100% godkänd. Jag tycker den är riktigt nice. Och som sagt, glöm inte bort att man kan inte jämföra det här riktigt med en vanlig pizza som ligger över 1000 kal. Så det här är skitnice. 570 kalorier. Det är en lätt bra måltid du kan käka under diet om du vill göra det, eller om du bara vill käka en hälsosam pizza. Skitnice. Glöm inte, om du också vill ladda ner Lifesum, så finns det två länkar i beskrivningen. En länk till en gratis version och en länk till en premiumlänk. Och använder du min länk så får du premium för 30% rabatt, vilket är skitnice. Så länk i beskrivningen. Om du vill ha andra recept på andra typer av lågkalorimat, det kan vara proteinpannkakor, frukostar, middagar, proteinbomber, vad jag nu kallar det, så jag har precis släppt en dietbok som är en 60 dagars dietplan. Jag har snackat om det innan, I know. Och just nu är det rabatt på den, väldigt fet rabatt. Om du köper boken nu också fram till 1 oktober så är jag automatiskt med i en nockotävling. Där kommer skicka ut 10 nockoflak fördelat ut på 10 olika vinnare, vilket också är nice. Det har varit enormt, enormt, enormt bra feedback på boken. Skitkul att höra, asmånga som har köpt som är nöjda, verkligen skitkul att höra. Och till alla som har köpt vill också bara säga att jag kommer uppdatera boken successivt med nya recept, kanske någon i veckan, någon i månaden och så vidare. Så de recepten som är där nu, det är inte bara de som kommer vara där och bara, det är bara de, det kommer vara för alltid. Det kommer komma nytt också, bara så ni vet. Så om ni vill kika in det så hittar ni en länk i beskrivningen. Annars är det v2fitness.se. Glöm inte, rabatten gäller fram till 1 oktober. Det är precis det här.